Ja, vår box vi gjorde igår. Yes. Och vår fina UV-mappning som vi gjorde igår. Så när man har kommit så här långt är UV-mappningen i princip klar. Vi har tagit varenda face, varenda yta. Vi har plockat loss de olika sektionerna som vi placerar dem innanför fyrkanten här. UV-mappen är klar. Nu vill vi kunna texturera. Så det första vi behöver göra är att vi måste få ut den här bilden till Photoshop. Det finns flera olika sätt att göra det här på. Jag går nu till CG Textures, en hemsida som har jättebra texturer. Du kan registrera dig gratis, ni fick göra det tidigare också. Och sen så vill jag ha... Kan vi söka Wooden Box, se vad som händer. Jag ska lära mig stava till Wooden Box också. Här har vi många fina bilder på träboxar. Den här ser bra ut, den här bilden vill jag ha. Klicka på den och så välja en schysst upplösning. Nog räcker nog med smal. Tar vi lite rätt på den bilden. Så ska vi öppna upp i Photoshop. Tar vi först och öppnar upp vår screenshotbild. Där har vi den. Sen tar vi och ställer in texturstorleken. Jag tänkte köra 512x512. Det är en bra passande storlek. Sen tar vi och öppnar vår texturbild som vi precis har laddat ner. Där heter den Cargo. Öppna den. Sen så det jag vill ha av den här bilden, det är ju... Nej, jag vill inte ha alla stenar och grejer. Ska vi se, bara byta den till fyrkant. Så jag markerar och drar ut den här fina bilden. För så där blir bra. Kopierar. Klistrar in den här. Sen ser den jättestor. Jag förminskar den. Sen tänkte jag bara fuska och köra in den här så den passar med de här bilderna. Tar jag och kopierar lagret. Och det här behöver inte göras exakt heller. Vi kan justera det här sen i Maya också. Det enda jag vill ha här nu det är att... Oj.
Där. Och för den här biten här då, som är ramen, den kan vi faktiskt använda oss av den här också. För vi behöver ju inte vara för komplicerade. Zoomar in här då. Så kan vi ta och lägga den här över och så kör vi lighten. Så. Kan vi se texturerna. Vi bara ta och göra så att vi vet att det kommer lite trätextur in på de här linjerna. Här. Så där. Den sista bilden här så vill vi ha någon form av etikett. Så jag tänkte gå tillbaka till CG Textures. Skriver Danger Sign. Se om vi kan få någon kul. Här har vi massor med roliga grejer. Tror vi kan hitta någonting. Vi kan ta den. Den där ser jättebra ut. Vi kör på den. Ladda ner den. Och sen så kan vi ta ut bara den där. Copy. Klistrar vi in den här. Ändrar vi storlek på den. Flytta ner den där. Stänga av den här. Ska bara skapa bakgrundsfärg också så vi hade gjort. Så. Sen tänkte jag ta bort det gula runt omkring här. Kanske inte världens snyggaste inklippning av en textur, men det får duga för tillfället. Vi sparar den här texturen. Ska vi se om vi kan hitta Props Project Textures. Och sen kan vi döpa den här till Box Texture. Här är det viktigt att vi har en mapp, att vi har en projektmapp där vi kan spara med grejerna. Så i min projekt till exempel så har jag en mapp som heter Textures. Där jag sparar den här. Det blir lätt för mig sen att gå tillbaka till Maya. Stoppa in den. Om vi nu går tillbaka till Maya. Och så tar vi Assign New Material. Väljer en Lambert. Och här kommer en ny grej som ni ska lära er. Och det är hur man lägger på en textur på ett befintligt material. Det första vi gör såklart är att namnge vårt material. Box texture. Sen istället för att ändra färg här så klickar jag på den lilla fyrkanten bredvid. Och här får vi upp jättemånga alternativ. Och då ska vi välja file. För det är en fil från datorn vi vill hämta. Så går vi hit och då ser Maya har stoppat upp direkt i projektmappen. Så kan vi välja Box Texture. Öppna den. Trycker den upp där. Nu om vi slår på texturer här. Voila. Så har vi en textur på vår fina box. Och då blir det precis som vi ville. Vi har en etikett här på ena sidan. Men inte på den andra sidan. Sen har vi samma textur på de andra ställena. Så om vi öppnar upp här. Texturen och markerar den här. Så kan vi se exakt hur det ser ut. Dock så är det en sak som jag märker att vi har gjort fel. Jag tycker jag får känslan att allting är upp och ner här. Om man jämför med bilderna här. Det är som är dubbelsträckorna här.
De är här uppe istället. Så jag ska ta bara och snurra runt på allting. Trycker jag först på F11. Förlåt, F12. Markerar den delen jag vill justera. Och sen använder jag rotationsverktyget här. För att snurra runt. Gör samma sak här. Det ser rätt ut. Kan göra samma sak för de här bitarna här också. Då kan jag rotera 45 grader per klick. Tills det ser rätt ut. Svårare än så är det inte att texturera ett enkelt objekt. Sen kan man ju gå in i Maya och justera, eller in i UV Texturator och justera i detalj. Till exempel så märker ni att det är en liten svart ram kring här. Då räcker det med att man går in hit, se till att man tryckt F12. Så kan vi gå in här och justera lite grann så vi kan se. Ska vi se, här har vi ramen. Jag markerar här. Kan jag dra ut den där. Markera här. Kan jag dra in den här lite grann. På så sätt kan man justera hur bilden hamnar på 3D-modellen. Och då är det man själv som bestämmer hur man vill ha det. Om jag till exempel inte vill ha bottendelen här utan jag vill att den ska sluta precis här. Då kan jag flytta upp min UV-textur. Eller min UV-mapp. Justera den. Så jag får man göra precis som man vill. Och när ni har gjort det här, då har ni texturerat den första 3D-modell. Grattis! Så, jag har slut på den genomgången.